7 år sedan så kom Yasin och hans familj till Sverige som flyktingar från Syrien. Och för 3 år sedan så var han med om ett möte som förändrade hans liv. Det var då som Yasin, blind från födseln, träffade Sara Karlsson och hästen Trolle på Tingsryds rid- och körklubb. Det minns jag ganska tydligt, för han och hans systerson var hälsade på. Och då var systersonen var nog bara 8 eller någonting, så att det var ju en liten pojke som följde Yasin då. Så på vänstersidan, och så Mador kom här, sen kommer Trolle. Här har vi Trolle. Hej! Där ja. Han har gjort en liten härlig lerinpackning som vi får ta hand om. Och de gick runt lite här på gårdsplanen och ja, vid hästhagarna och så. Så då var de ju ja, på besök och hade märkt att det var hästar runt omkring då. Så då blev de lite nyfikna. Och då så sa jag det att ja, det är en ridskola här och skulle man vilja börja rida så är man välkommen. Och då så sa jag sin det att ja, men jag är blind. Tror du att man skulle kunna rida ändå? Det är klart man kan rida, så det har ingen betydelse. Och då gick han hem och funderade på det. Och sen hörde han av sig och ville börja rida. Och sen började vi jobba därifrån. Ja, min allra första möte med en häst så var det med Trolle faktiskt. Och det är kanske det som har gjort att han blev så speciell för mig. Trolle. Nu är det väl mest jag som är lering. Ja. Jag ska väl bara få lite vatten på händerna för att det blir lite väl leriga. Om jag rider en dag i vecka, det är liksom möjligheten jag har. Men jag är ju här så mycket jag bara kan. Det händer att jag är här varje dag. Min styrka som ryttare är att jag känner att jag har ändå förståelse för hästen. Sträva alltid för att kunna förstå hästen från marken. Kan jag inte förstå hästen från marken så kan inte den förstå mig, eller jag kan inte liksom förstå hästen när jag rider. Det som utmärker just mig, det är ju liksom den funktionsnedsättningen jag har, att jag ger ändå inte upp, att jag är envis som ryttare. Ja, han har ju många styrkor. Just att dels så har han ju den här positiva inställningen hela tiden. Han är väldigt vänlig och liksom lyssnar av hästen och verkligen jobbar med sitt samspel med hästen. Det gör han ju redan in i stallet, att han är väldigt lyssnar till hästarna eller så. Och sen är han ju en väldigt aktiv person. Han tycker om att träna och han har god balans och ja, så att han tränar ju mycket på det utanför ridningen också. Och i början så red han i en lite mindre grupp då, som var ja, för andra funktionsnedsatta, så att vi var 3 eller 4 stycken.
Och sen har vi jobbat vidare och sen flyttade jag över han i en ordinarie träningsgrupp sen. Så att han har ridit i en vanlig ungdomsgrupp då. Nu rider han ju alla ridskolans hästar då i lämplig storlek så. Så att han rider de stora hästarna och att han kan hantera även hästar som är lite känsligare och lite mer energi och så. För det, då kräver det ju mer av ryttarens balans och ryttarens timing och läsa av hästen och liksom känna hästens temperament eller så. Så ja, och så håller rytmen i traven att du travar på lite grann. Och så här nu, forma lite höger. Möta lite med högerskänken där jag syns ställa lite höger igen. Där ja. Ja, där är bättre. Så ja, och så lite fram. Där ja, och så ställer du lite höger igen. Så ja. Och driva på lite med högerskänken så har det här liksom svinget i kroppen. Ja, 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 ja. Så ja. Ska vi byta varv där uppe sen och fortsätta att trava lite åt andra hållet. Så, håll igång. Då vänder vi snett igenom därefter. Efter kortsidan och då siktar du lite innan mig här. Nu kan du vända. Så jag siktar lite innan mig och så ska du ut i vänster varv och då byter du sittben. Där ja, och då möter lite med vänsterskänken. Och där att hon verkligen kommer ut på din högertygel nu, för nu vill hon liksom fuska in lite, känner du där. Då hamnar hon innanför spåret, så här är det att verkligen få ut henne på din högertygel här. För mig liksom Sara, hon är så fantastisk att jag kan inte beskriva. Verkligen, det är den ledaren man har förtroende för och det är någon som säger till mig du kan. Det är ingen som säger till mig du kan inte. Utan Sara hade jag inte kommit så långt. Jag får kanske tänka till lite hur jag instruerar, för oftast som ridlärare så går man väldigt mycket på blicken och synen och ser din väg och så. Och här kan man ju inte se någon väg utan det är mer på känsla. Känsla och hörseln och att jag då kanske får uttrycka det och kanske tänka andra vägar att nå målet. Närmare väggen, ett par meter till. Ett par, så ja. Där har du väggen. Och så likadant här, fånga upp på högertygen nu. Håll lite höger. Ta högerhanden lite närmare dig. Högerhanden, ännu närmare väggen. In till väggen. Så ja. Vi har hittat det systemet. Alltså man har provat olika grejer. Och ja, vissa saker tänker man kanske innan att hur ska detta gå eller hur ska vi lösa detta. Men så måste man våga och prova och kanske våga släppa lite grann på rädslan där. Eller så att man måste få testa sig fram lite och börja lite försiktigt men sen prova igen och igen. Och till slut så hittar man ett bra knep. Där ja, så går du in på stora volten där nu och då att du verkligen kommer ända ut till väggen som där vi har. Och likaså ut vid väggen efter K och innan F så att du liksom kan hålla ut volten. Där ja, och slappnar av lite i högerhanden där jag sen släpper ner den lite grann. Mjuk. Och ställa lite till höger men håll traven där jag sen travar på. Lite till framåt. Fram. Och då mjukt massera bettet lite grann i munnen där att du kan ställa lätt där ja och igen. Möt lite med högerskänken och så fortsätter traven. Stäm av lite på vänstertygen och trava fram lite grann. Så ja, ha den takten i kroppen hela tiden. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Känna att du själv sträcker upp dig och så ställer du lite till höger där nu. Så min dröm om 10 år det är att liksom kunna ha kanske egen häst och även inte bara det utan jag vill verkligen utvecklas fysiskt och mentalt med både ridningen och hästhanteringen. Det är väl lite han själv
som sätter målen, och sen är det ju vi runt omkring som får hjälpa till och stötta eller så. För till en början så visste han ju inte ens att det var möjligt att rida. Ja. Och sen har det ju öppnat sig fler och fler vägar, att vi har kunnat starta Pay and Jump då, och nästa mål kan vara att vi kan åka iväg på en Pay and Jump på annan ort. Då blir det lite svårare. För han gillar ju hoppningen väldigt mycket, men sen har vi ju börjat att jobba mer med dressyren och mer med lite känsligare typ av häst och så. Och då är det ju ingen omöjlighet till att kolla upp lite mer om parasport med, om man skulle vilja tävla där så småningom. Jag tävlar inte, men jag har planer på det. Vi har börjat jobba lite dressyr, jag och Sara, med lite mer. Och det är även väldigt kul att hitta samspelet med hästarna. Och jag siktar på även på paralympiskt någon gång. Skulle jag råka säga att jag ser det liksom framför mina ögon, men det är inte jag, men jag ser det på mitt sätt. Lite stora drömmar kanske, men man får ha det. Jag orienterar mig i stallet jag har en bild i huvudet av stallet och hur den ser ut. Kanske inte samma bild som man ser som seende, men i alla fall jag har min bild som jag kan förstå. Ja. Och Sara har lärt mig liksom rätt mycket, och bland annat liksom att man kan ju lukta på hässelaget till exempel, om man ska, i och med att jag inte kan se om den är dålig, så brukar jag liksom kunna lukta på den. Nej, det blev nog lite närmare 5, kanske 4, lite mer. Alltså vi ska ta bort lite. Så blir det nog lite närmare 3 kilo. Alltså visst, det är alltid roligt att vara i stallet, men när man är i stallet och liksom man kommer att träffa andra, och det finns ju andra som är i stallet, det är ju såklart roligare att man kan umgås. Och liksom jag är väldigt, som sagt, social och skojig av mig. Så jag brukar skoja med alla och prata med alla, så i alla fall jag försöker att göra det. Handtagen, de kan vara lite kluriga ibland. Ibland liksom när jag har så många påsar och man liksom inte kan se liksom väggarna riktigt, så brukar jag ibland liksom gå lite vid sidan, och då vet man att man har lite mer utrymme. Ska jag hjälpa dig att ta 2 av dem? Nej, det är bra. Ja, nej, men han kan ju med all säkerhet ha egen häst, och han är ju väldigt självständig så. Skulle vi gå banan? Mm. Ja. Hur många hinder blev det, Sara? Jag har 4 hinder. Och då har jag ställt dem så att jag har innanför spåret vid S. 1. Och det står typ 3 meter innanför. Och du menar snett? Nej, det är rakt. Okay. Alltså på långsidan. Mm. Och så ett vid V då, rakt emot det som är vid S. Mm. Och sen har jag 2 stycken på diagonalen, som ett ifrån F till E. Mm. Och ett ifrån M till E. Och då tänker jag mig att vi ska hoppa en bana på 8 språng. Ja. Av de här 4 hindrarna. Ja. Och då tänker jag att vi börjar längs med väggen. Mm. Att vi följer väggen. Och då ska vi hoppa hinder nummer 1 på diagonalen. Ja. Hinder nummer 1, alltså från F till E. Ja, fast då kommer vi från E till F nu, första hindret. Så nu är vi strax innan. Hade vi något här? Nej. Ja, hindret är till vänster. Ja. Att jag kan liksom knäppa så här med fingrarna. Eller låta munnen lite så här. Och då kan jag höra när ljudet studsar tillbaka. Och det är något som
jag får väldigt stor nytta av. Och då följer du väggen till strax innan E. Och då är hinder nummer 2 på diagonalen från E till M. Nu, här och alla hinder är 50 cm. Så att det är så. Ja, då hör jag sin var hindret är placerat och då står alltid medhjälparen till höger om hindret. Och då hör han ju när han är framme vid hindret. Så att han får en liksom rak anridning mot hindret och att han vet när man är framme. Där vänder du in nu på hinder nummer 3. Och då har du en rak linje nu med 2 hinder innanför spåret på långsidan här då. Ett här vid strax efter S och ett strax innan V. Så då har du det ett steg till där. Så, och så fortsätter på rak linje och nu kommer du ju innan mig här så att du får fortsätta upp. Och lite till vänster. Så ja. Har du 5, 2. Nu. Tänkte nu om du skulle kunna bara berätta liksom box eller så med ord liksom. Vart kommer man ner, när kommer man vart? Så. Så man börjar ju banan då. Hinder nummer 1 är bara 1 på diagonalen. Hinder nummer 2 är också 1 på diagonalen. Och sen 3 och 4 är på rak linje längs långsidan efter varandra. Ja. Ja. Och sen 5 och 6 är i båge. Mm. Och 7 och 8 är i båge. Ja, 5, 6 båge, 7, 8 båge. Ja. Ja. Mm. Ja, det är bara bågarna man får liksom... Och så ska jag ha medhjälparna på rätt sida nu då. Ja, låter bra. Ja. Kan du banan eller vill du springa den igen? Nej, men jag kan den nog. Ja. Gör jag. Mm. Strax innan E, upp till F. Ja. Och sen så går man högersida, eller högervarv menar jag. Ja, ja. Och sen så 3 och 4 och sen så går jag ner från F, en båge, där vi kan hoppa 2 hinder. Och sen så från M, en båge, där vi kan hoppa 2 hinder. Ja, det. Super, ska vi gå till stallet? Nu får vi gå till stallet och göra i ordning hästen. Länge sedan vi har gjort det här trolle med hoppning. 10, 11, 12, 13. Den står på 14 alltså. Här så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14. Sara? Förresten, han verkar inte ha någon saltsten inne. Ja, då får vi fixa det sen. Ja. Glömmer. Duktig. Duktig. Alla känner ju Yasin här, han är ju väldigt hjälpsam och vänlig och omtänksam och så att han hjälper ju till jättemycket. Och är det nybörjare som kommer så vill han hemskt gärna hjälpa till. Liksom, kan de fråga honom så kan han visa hur man tränsar eller sadlar eller borstar eller så. Så då hamnar han ju i en ledarroll istället för elevroll om man säger. Det trivs han jättebra med. Även om man inte kan se så ser han alla människor. Han liksom möter alla människor på ett väldigt vänligt och trevligt sätt. Så han är jätteduktig på att läsa av människor och se människor. Thank you.
Du kan ju visa det en gång där, Yasin, om du byter sittben och så känner och visar om, när du har rätt och fel där, att du kan känna det med handen. Den ska komma upp, jag måste känna det med handen. Då kan du bryta av där sen, Yasin. Och så hålla ut till höger nu, för nu är du innanför spåret. Känn att han verkligen följer väggen hela tiden där nu. Fint. Jag lägger ut Cavaletti först här då vid S, Yasin. Så att vi travar fyra bommar. Travar fyra bommar och sen hoppar det som är vid V, så att vi hoppar fram lite först. Ja. Fint. Då kan ni... Super. Superduktig. Fint. Ja. Då kan vi börja. Du tar ett varv på stora C-volten först i trav. Och sen börjar du och vänder upp mot mig. Så du rider liksom förbi C först. Håll ut vägen här nu så du får en stor volt. Så, och så vänster. Och bara trav här nu. Bara trav. Nu vänder du in här. Här. Här, här, lugnt, här, här, här. Där, och så fortsätter du upp och följer fyrkantspåret där. Känn att du är nära väggen hela tiden där nu. Och är förbi C igen och så vänder du in här, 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 här. Bra, det var bättre. Ja, bra. Det räcker så. Kan du sakta av. Och så skrittar du lite. Och då kan du byta varv där medan du pustar lite. Så ska vi hoppa fram från andra hållet till höger varv. Och då tar du mys hinder först. Och sen ner på detta. Om du står super. Då står Monica vid det andra hindret där då. Och här att du verkligen kommer ner till kortsidan ordentligt så han inte genar in och, så att du inte går för fort i svängarna. Utan att jag tror att jag har förstått varför han gör det. Det är att jag håller spöet i högerhanden och jag är nära väggen. Och då har han lite bortdrivande från spöet. Och då får du liksom räta upp det lite där. Så. För nu kan du sen komma i trav på mys hinder och fortsätta galopp ner på Monikas hinder. Du har rak linje, det är hindret innanför spåret vid V och innanför spåret vid S. Ja. Så att vi hoppar fram där. Varsågod, gå förbi och så börjar du nu. Och Monica. Där ja. Och så ända ner till kortsidan. Så att du verkligen kommer ut in till väggen så han inte genar in för mycket. Och verkligen nyp tag lite i manen i själva språnget när du är framme vid hindret. Ja. Ja, ta det igen. Byt sittben där. Håll i lite. Byt sittben. Och så bryter du av. Kan du sakta av till skritt där, vila lite. Och håll i lite grann så du inte rider för fort. Då går det nästan lite väl fort. Ja, behöver man ens ha spöet, Sara? Du kanske inte behöver ha den. Nej, för jag tänker ha det lite väl på höger. Då kanske jag har lite mer kontroll på manen istället. Ja, så gör vi. Men då ska vi ta banan sen då, så då kan du byta varv där, Yasin. Varm. Så minskar
ni kan. Det är bara liksom till att, det är bara liksom att lita på er själva och ge er den möjligheten och även till andra ridlärare. Försök att vara, kanske det går inte helt att vara som Sara, men försök att vara lite granna som Sara. Låt era elever testa. Ge dem den möjligheten. Fint. Älskar dig gubben. Jag älskar dig gubben. Om man ska se till mitt sätt så tror jag att jag försöker att inte se funktionshindret, utan vi jobbar med lösningar eller så istället. Och att jag tror samhället överlag är väldigt snabba på att se funktionshindret och då liksom, nej men det kan inte du göra, eller åh, ska jag hjälpa dig här? Och då tar jag ett litet kliv tillbaka istället och kanske bara följer och låter han prova på sitt vis, och så får jag liksom lära mig lite hur han gör. För jag ska ju inte se funktionshindret. Om inte det är ett handikapp för honom, så ska det inte vara det för mig. Alltså jag gillar liksom att inspireras av andra, och då vill jag också gärna dela med mig så mycket jag kan. Och det tror jag verkligen att via det här forumet nu, att vi kommer inspirera jättemånga människor att våga satsa som du har gjort. Och vi skulle också vilja från ATG Drömfond boosta din satsning lite och ge dig 12 stycken privatlektioner med Sara, så att du får rida lite mer under en period. Känns det bra? Känns skitbra. Vi är så snälla så. Verkligen. Tack så jättemycket för att du är en sån inspiratör. Tack själva. Tack själva, verkligen.